Idag är det den 26:e. Och idag först har vintern kommit. Jag har varit en runda och kört till Rosta. Och då öjde det lite och det var vitt. Så jag fick ju skava bilen ju. Men nu kommer det ju redigt julaväder. Fast att det har vänt och är på väg till det andra. Men det är som vanligt. Det kommer inte förrän nu efter. Så nu är det bara en vecka till nyår. Så att det kanske blir en vit helg till det. Ja, idag är det den 27. Och snön vräker ner. Så nu har det kommit verklig vinter till oss. Ja, men det gjorde det. Kom, började gå när jag satt upp snögubben. Ja. Då kan jag tomten satt upp snögubben. Ja, jag tog ju någon bild igår när det började med. Idag är det måndag, tisdagen. Klockan är 10 på morgon, dagen. Ja, just det. Jag brukar glömma tiden. Man hör de ut och skuttar här. Ja, det är verkmästaren. Träden, de var med traktorn igår och körde en runda. Det blev rent. Man ser ingenting åt det hållet. Ja. Och sopa bilen då. Ja, försiktigt. Det är som flyger rätt emot oss här istället. Underbart väder. Jag sa det, man skulle ju varit ledig och tagit på sig i sin tjocka jacka med huvan och sen bara gett sig ut och gått en runda här uppe på fältet. Det har varit skönt. Och lufsa.